Nu ska vi räkna ett exempel på ett fullfilmssmörjt lager. Och det är ett steglager där vi ska först bestämma tryckfördelningen, det vill säga P av x. Ett steglager, ja då kommer oljan in här genom att den nedre ytan här rör sig, pressar in oljan. Sen är det som ett steg, höjden ändras till H2 och där pressar vi ytterligare in olja och får en tryckuppbyggnad då. Så att i detta fallet så har vi två stycken konstanta höjder i lagret. Tittar vi på Reynolds ekvation här så vill vi ha H som funktion av x. I detta fallet så har vi inget H som funktion av x över hela lagret som vi kan beskriva på grund av att vi har två konstanta höjder som är olika. Så vi har en diskontinuitet här mitt emellan. Så vi måste behandla detta lagret som två delar, del 1 och del 2. För både del 1 och del 2 är dh dx lika med 0. Alltså vi har en konstant höjd, då är ju derivatan av den för respektive del lika med 0. Så tittar vi på Reynolds ekvation så har vi till höger om lika med tecknet så har vi dh dx. Så där blir det nolla för båda delarna. Så att Reynolds ekvation kommer för steglagarna se ut så här. D dx, höjden upphöjt till 3, dp dx är lika med 0. För att lösa p av x, få ut den, så måste vi börja med att integrera denna biten så vi blir av med ddx där. Och då får vi H3 dp dx är lika med konstant a. Gör vi detta ytterligare en gång till så ska vi få eller om vi gör så här, vi skriver om så dp dx är lika med a delat på h upphöjt till 3. H är ju en konstant för respektive lagerdel. Så om vi tar primitiv funktion på detta så får vi p av x är lika med a delat på h upphöjt till 3. Det blir gånger x för att det är en konstant där. Och sen lägger vi till ytterligare en konstant b då. Och då ser vi här, vi har a där är en konstant, h upphöjt till 3 är också en konstant gånger x plus b. Så vi har en linjär tryckfördelning. Och en linjär tryckfördelning kan vi ju alltid skriva som en lutningskoefficient gånger x plus m. Och vi utgår från det och ritar in det i diagrammet kan vi säga, eller i bilden menar jag. Och vi gör det med de gällande randvillkoren. Vi vet att trycket utanför lagret här, det är ju vårt atmosfärstryck och det sätter vi till 0, så vi pratar om övertryck inne i lagret. Det är 0 där och sen ska det linjärt öka till ett p-max och sen måste det linjärt minska på den sidan till vi har trycket 0 igen, så randvillkoren är uppfyllda. Så att om vi tittar på del 1, P1 av x, K1 x plus M1. Vi har likadant för del 2. Trycket i del 2. Ska vi ha en lutningskoefficient
oj, förlåt, x plus m kvadrat. Randvillkoret att trycket vid x är 0 är lika med 0. Det ger ju oss att m1 är lika med 0 för första ekvationen. Trycket vid 0,3, det vill säga när vi skiljer mellan del 1 och del 2, gränsen där, då har vi ju det maximala trycket. Och K1 är då Pmax genom L, eller L är 0,3 här då. Så Pmax delat på 0,3. Och det ser ni, vi har origo där, upp dit Pmax över längden L1. Så lutningen på den är ju Pmax delat på det avståndet L1. Om ni nu ska resonera om lutningen på denna så är den ju negativ. Och den är också Pmax delat på L2, är ju det vi ska komma fram till där. Men om vi tittar på våra randvillkor för den, så har vi ju samma randvillkor vid 0,3. Då ska det ju vara Pmax, men vid hela längden 0,4 så är trycket 0, är ju det andra randvillkoret. Och K2 blir då minus Pmax genom 0,1, och stoppar vi in detta, minus Pmax delat på 0,1 gånger 0,4 plus M2, då får vi att M2 är lika med 4 Pmax. Och då kan vi skriva ekvationen här som P2 är som funktion av x är lika med minus Pmax delat på 0,1 plus 4 Pmax. Så nu har vi ju bestämt tryckfördelningen för respektive lager som funktion. Vi ska skriva dit den första också, P1 som funktion av x. Det är ju lutningskoefficienten Pmax delat på 0,3 gånger x här. Så nu har vi bestämt tryckfördelningen. Nästa steg är faktiskt att vi ska bestämma ett värde på Pmax också, för att ha de här ekvationerna helt och hållet rätt. Då fortsätter vi med att bestämma Pmax. Det gör vi genom att säga att flödet är lika genom hela lagret, så att Q1 är lika med Q2. Det som kommer in i lagret kommer även ut ur lagret. Och ekvationen för flödet per breddenhet ser ut så här. Den har vi tagit fram tidigare. Då måste vi identifiera här för respektive del. Ja, hastigheten vet vi, det är U. Höjden för respektive del vet vi. Viskositeten vet vi. Dp dx måste vi då bestämma. Så för del 1 är dp dx, ja, det var det vi bestämde som lutningskoefficient 1 i det förra, precis. Och där har vi ju Pmax delat på 0,3. Det var lutningen på den första kurvan. Lutningen på den andra kurvan, det var minus Pmax delat på 0,1. Och det är det vi kallade K2, minus Pmax delat på 0,1. Och sen gäller det bara att stoppa in, sätta Q1 lika med Q2, så U är lika för båda. H1 delat på 2 minus H upphöjt till 3. 12, ny är lika för båda. Dpdx för lager 1 för positivt 0,3.
3. Och det ska vara lika med 2H2 där. Minus H2 upphöjt till 3, 12 ny. Nu var lutningen här negativ så vi ändrar till plus mellan de här två termerna. Och vi har P-max delat på 0,1. Nu är den enda okända här P-max och då kan vi lösa ut den. Gör vi det symboliskt så blir det 6 ny U delat på, eller vi tar gånger H1 minus H2 delat på 5 H1 upphöjt till 3 plus 10 H2 upphöjt till 3. Stoppar vi in våra värden här och är noga med att stoppa in det i meter, meter per sekund, och viskositeten har då enheten newtonsekund per kvadratmeter. Så vi förhåller oss till SI-enheterna här. Och då får vi ut 3,93 megapascal som trycket.